damer och herrar. Jag befinner mig nu på en mycket speciell plats i Globen, i Stockholm, i Europa. Det har ju stått en hel del om det. Jag har just nu allas blickar riktade mot mig. Hallå? Det här är högkvarteret för Sveriges officiella ansökan om sommar-OS år 2012. Arbetet är i full gång med att öppna de ansökningshandlingar för de som vill bli OS-ambassadörer. Min stora uppgift här ikväll är att utse de idrottspersonligheter, den man och den kvinna som ska bli våra officiella OS-ambassadörer. Det har ju stått en hel del om det. Hej Börje, jag vet vad du har gjort. Det är stort. Jag har under det år som varit uppmanat alla våra idrottsmän och kvinnor att skicka in sina ansökningar till mig. Och intresset har varit oerhört. Det har ju stått en hel del om det. För att sortera dessa ansökningar så har jag anställt en erkänt, oerhört skicklig administratör, Frank Andersson. Hej Frank. Hej Maria. Du kan du verkligen uttrycka det. Jag måste säga att det är en stor ära att få arbeta med dig här igen. Ja. Mm. Hur mår du? Bra. Ja. Du ser ut att vara i väldigt fin form. Ja, du ser inte så dum ut du heller. Ja, du har ju stått en hel del om det. Vår officiella OS-ansökan har naturligtvis redan fått stöd av det svenska hovet. Hans majestät, konung Carl den 16:e Gustav, kunde visserligen inte själv komma, men han har istället skickat drottning Silvia Sverigedräkt. Och den kommer att representera Sverige tillsammans med statsministerns Katrineholms dräkt. Och som han hade som pojk när han provspelade för IFK Norrköping en majdag hösten 57. Ja Frank, visst är den vacker? Man blir nästan tårögd. Ja, du får lugna dig lite nu för jag kan inte göra två saker samtidigt. Och det vet du mycket väl. Mina damer och herrar, Åre, Östersund, Stockholm gick bet. Men den här gången presenterar vi en annan del av vårt Europa. Med sin mångfacetterade landskapsbild kommer detta stycke Sverige i tiden att utgöra en värdig representant för den svenska folksjälen. Mina damer och herrar, sommar-OS 2012 kommer att äga rum i metropolen Gränna.